folk, vi är tillbaka med ännu en hamburgerjakt. Det är episod nummer 12. Jag befinner mig på en åker i Östergötland. Östergötlands län. Säger man sådär? Det är episod nummer 12. Serien börjar tyvärr lida mot ett slut. Vi kommer köra det här avsnittet och ett avsnitt till. Och sen kommer vi faktiskt styra upp själva börjarfinalen som jag snackat om väldigt mycket också. Och sen där någonstans så tror jag faktiskt att den här serien kommer ta slut. Vad gör jag då? Jag vet inte. Helt ärligt, jag har ingen aning. Hur som helst, jag är jävligt taggad på det här och jag hoppas ni också är taggade på att se på avsnittet. Glöm inte att tumma upp den här videon, prenumerera på kanalen om ni är nya. Och till dig som inte hänger med och förstår vad det här är för typ av serie, så är det en serie där jag åker hem till mina följare. De får göra en varsin burgare till mig. Jag testar den, säger lite vad jag tycker och tänker, om den är bra eller dålig. Och sen väljer jag alltid ut en vinnare i varje avsnitt. Den här videon är även i samarbete med Burgerstore också, som de senaste burgaravsnitten också har varit. Och jag vill bara säga stort tack till Burgerstore som är med och fortsätter sponsra de här videorna. Så vi har lite prylar så vi kan ta med oss till alla videor hem till och käka lite burgare. Så jag uppskattar det enormt mycket. Och Burgerstore har just nu lite kampanjer på schyssta stekbord, prylar och så vidare. Ni kan hitta länk i beskrivningen och se till att använda länken i beskrivningen så får ni upp alla reor och rabatter och så vidare. Det kommer gälla hela juli ut. Så om du behöver någonting till din grill så spana in länken i beskrivningen. Och om jag ska vara helt ärlig, jag har faktiskt ingenting med mig just nu att visa upp. Så jag tänker väl att vi drar till Burgerstores huvudlager, kontor och allt möjligt. För det är faktiskt i närheten här. Bara 10 minuter ifrån om jag ska vara helt ärlig. Så vi swishar dit. Hallå där! Tjena! Vart är vi någonstans? Åtvidaberg. Åtvidaberg. Burgerstore. Burgerstore. Och vem är du? Jag heter Kristoffer och jag är grundare av Burgerstore. Vill du gå in och kika eller? Ja, det är det. Ja. Vi är ju vid alltså huvudlaget nu. Yes. Och det här är allt ifrån liksom packas och skickas och allt vad det är liksom. Ja, precis. Ja. Så vi både producerar här i Åtvidaberg. Mm. Gör vi. Och sen så har det bara en kort jäkla sträcka härifrån, kommer till vårat lager. Vi packar allting, skickar ut inom 24 timmar. Jag tänkte på det, nu när det är så varmt ute. Alltså extremt varmt har det varit i hela Sverige senaste veckan typ. Är det extra mycket då att folk bara vill grilla eller? Nej, men just nu så är det ju, alltså, det är ju sjuka mängder med kol. Mm. Smashjärn framförallt. Smashjärn är ju det som säljer överlägset bäst. Jag såg bilen där. Ja, precis. Räggplåten, burgers också. Ja, det är helt sjukt. När jag tog det här eller registrerade företaget så skulle jag bara kolla. Ja, men jag kollade för att det finns en plåt som var burgers. Ja. Och så finns det. Ja, ja, ja. Hur sjukt är inte det liksom? Fan, det är man nästan vill ha haft alltså. Men det är bra. Det är bra. Hur kan den inte vara upptagen? Ja, nej, det är enkelt. Det är väldigt sjukt alltså. Ja, ja, snyggt. Tjena! Sampe! Hallå där! Hej! Tjena, inget! Tjena, tjena! Ja, det här är sker alltså. Det är något annat eller? Nej, det är, ja, det är också vårt palllager. Ja. Och sen det här är vårt plocklager då. Okej. Okay. Där vi kör allt småplock och smasher såklart. Ja, men kul. Ja, men jag är fan glädjer runt lite bara kolla alltså. Ja. Ja, var börjar man? Smashers vet ju alla att vi har. Just det. Just nu så har vi 19 olika modeller av smashers. Men alla är olika. Alla har ju olika händer och det finns olika liksom millimeter på dem och allt vad det är. Ja, men så precis. Olika. Så den där till exempel, den är handpolerad. Ja. Är den. Lite skönare att hålla i. Sen har du de som är med distanser på. Mm, just det. Är det. Så du bara kan pressa och få ett tjocklek på pucken. Ja. Sen våra liksom klassiker här. Ja, men de där har jag. De där har jag gått om hemma, vet jag. Det här är... Så förutom smashers så är det ju såklart stekbord. Och det är det som folk köper fan. Ja, men det är... Nästan varje order innehåller en smasher. Även om de köper en grill. Mm. Och sen har vi mycket erbjudanden när man köper en grill att man får ett stekbord och en smasher till exempel. Okay, just det. I och med att det är liksom våran grej. Mm. Så. Mm. Vi vill ju att alla som ska handla av oss ska veta och känna till vad burgare är. Ja, nej, men exakt. Det blir det. Du har ju visat dem här flera gånger. Det är ju kolstål. Vi har ett stekbord i rostfritt som kanske är lite mer lämpliga om man kör ute på grillen om man är kass på att göra rent saker. Det låter som något för mig om jag ska vara ärlig. Ja, nej, men det är grymt. Vad är det här för något då? Det är tacoställ som vi gör själva också. Ja, det här var ju nice. Ja, jäkligt coolt faktiskt. Så, ja, men tacoställ eller korv med bröd eller... Och sen har du hållare, de där två hålarna för dipsåsen. Ja, men exakt. Något annat som vi är jäkligt stora på, det är ju kryddor. Ja, men vi såg det där. Ja. Så jag tänker att vi går förbi här. Här har vi vår kryddgång där vi har kryddor, såser. Idag så har vi typ 750 olika sorter på lager. Okej. Har vi. Den här är jäkligt god alltså. Tycker jag i alla fall. Ja, ja. Det är nog favoriten alltså. Den är grym. Min personliga favorit.
Den här, Crazy Good Italian. Mm. Ja, den är bra också. Funkar, man kan ha den på pizza eller på en pastasallad. Mm. Eller om man gillar vitlök. De här är ju... Ja, det är ju jävligt mycket vitlök i. Jag vet inte om jag har den här faktiskt. Ja, du måste fan prova den. Ja, alltså. Ja, den måste jag testa. Vitlök är jäkligt gott. Rubs, hot sauce, majonnäs. Vi har ju alla de flesta svenska märkena som Lagritos och skånsk chili, Sigges barbecue och så vidare. Och sen har vi en hel del som vi tar in från, ja, men från USA. Så vi försöker att blanda utbudet för att träffa så många som möjligt hela tiden. Okej, okay. Kul. Ja. Ja, men det här kan man ju gå runt en hel dag alltså. Det är hur mycket grejer som helst. Det är chips också. Har du provat den där eller? Nej. Nej, de är jävligt starka. Oof. Om du gillar stark. Lite grann kan vara nice. Ja, ska du prova det? Ja, jag kan göra det. Ja. Man bör dricka vatten direkt. Ja. Åh, oh, jävlar, det var ett singel med. Det var ett jävla singel med. Ja, visst är de bra? Ja, de var jävla bra. Ja. Shit, de är jävligt goda, men starka som fan. Jag är liksom ganska känslig mot starkt. En tum upp ändå. Ja. Jag har förberett lite grejer till de du ska besöka. Exakt. Vi har fem lådor som vi har förberett till deltagarna. Och sen har vi ett vinnarkit. Nu är det inte jag som har plockat ihop det, utan det är Matilda och Agnes här borta. Så jag tänkte att de kunde bara få berätta vad som är i. Ja. Okej, hörni, berätta, vad är det här? Det här är ju till vinnaren i den här episoden som ska få det här. Och vad har vi? Jag såg det här direkt liksom, jag hade sett något liknande. Vad är det här? Det är en ny produkt som inte har lanserats än, men den kanske kommer ut sortimentet. Kanske? I höst i så fall. Jag vill ha en sån här. Den här, kan jag få en sån här? Ja, men det här var riktigt schysst, okej. Okay. En smash-spatel, så man smashar först och så kan man köra upp början. Ja, just det. Den har ju de här också som man kan... Yes. Dra upp liksom. Ja, men det är schysst. Och som skrapa om man skulle vilja inte använda den här, eller? Stekbord. Ja. Två smashers. Och sen Burger Stores egna kryddor. Mhm, mhm. Och locket. Vad använder man det till? Smälta ost. Ja, det är bra, det är bra. Eller är det bara... Ja, exakt, exakt. Vissa har ju frågat på vad det här är till för, men det är det. Det är ett lock som du ställer på, eller lägger på själva stekbordet liksom. Sticks, stoppa ner i början, kan vara snyggt och se bra ut. Och burgarfickor. Ja. Så det är ett schysst kit där, två smashers också. Ja, men det är nice. Man kan nästan ta att man får med grillen nu, men det är inte julafton. Och vad har vi mer då? Till de andra deltagarna som inte vinner. Till de andra deltagarna så har vi ett stekbord, en smasher, en stekspade och burgarficka. Mm. Så har man liksom basketet för att kunna komma igång, funka på spis, funka på grillen, öppen eld. Just det, för det folk frågat mig. Måste man använda stekbord på en grill? Man kan använda på en spis också, eller? Ja, precis. Är man osäker på vilken man ska använda så köper man alltid kolstål. Ja. Då funkar det på alla spisar, även induktionsspis och så då. Så det är säkra kortet. Jag kommer visa upp hur det kittet ser ut som också. Senare i den här videon när vi drar hem till folk och de öppnar upp det. Men så här ser i alla fall vinnarkittet ut då. Ja, men jag tycker väl att vi packar upp där och slänger in i bilen. Ja. Sen ska jag dra och käka lite burgare. Ja, bra. Lite prylar från Burger Store, tusen tack för det. Nu har jag taggat lite burgare, det var ändå typ en månad sedan jag var hemma hos folk, käkade burgare. Så nu jävlar kör vi igång. Gott folk, välkommen till en ny video. Glöm inte like om ni är nya, prenumerera på kanalen också om ni är nya. Vi ska nå 400 000 subs i år. Ni hör mig, jag ser er. Jävligt bra, nu kör vi. Östra Götaland, eller Östergötlands län. Jag vet inte vad man säger, jag har varit i så jävla många olika län. Hatten flyger av, nu jävlar, nu kör vi igång. Första personen vi ska hem till heter Ludvig och han bor i Grebo här någonstans. Jag vet inte riktigt, kanske att han bor här i skjulet bakom mig. Jag har ingen aning. Han hörde av sig till mig och sa att han tycker att folk i den här serien gör sina burgare fel. Och han vill visa hur man ska göra burgare på riktigt. Så det är väl lite upp till bevis. Jag vet nu hur gammal han är. Jag har inte sett några bilder på några burgare han har gjort. Alltså ingenting verkligen. Så det här ska bli jätteintressant om jag ska vara helt ärlig. Först ut igen, nu kör vi. Gott folk, då är vi framme. Kaggen skriker, den är hungrig. Där har vi han. Tjena, tjena. Är det bra? Ja, det är det själv. Ja. Jo då, för fan. Nu är vi här. Ja. I Grebo. Yes, mitt ute i storstan liksom. Mitt ute i storstan alltså. Det är lite kul för du skrev att du tycker folk gör lite fel. Nej, men jag har sett typ alla dina videos och jag tycker många gör så här små fel som att...
steka i smör och stå och göra som en smet av bollarna till exempel. Ja, just det. Så sånt tycker jag inte om liksom. Nej. Okej. Ja, men du, det ska bli jävligt intressant att kolla vad du har att bjuda på. Är det hit vi glider eller? Ja, det kan vi. Ja. Jag har några grabbar där som... Ja. Polarna är över. Jag ser dem. Tjena! Ja. Det var liksom 30 grader i sol när jag glider hit. Vad fan händer? Ja, det var du som tog med dig vädret. Jag tog med mig vädret alltså, ja. Jag ställer en fråga till grabbarna här. Är det här en lallare eller är det ett proffs? Det är ett proffs. Det är ett proffs. Det är proffs. Okej. Okay. Det tror vi. Så är du här. Ja jävlar, så ni tror verkligen att han kommer ta hem där liksom? Ja, jäklar. Jag har inte sett några bilder eller någonting, eller hur? Nej, jag var lite rädd att du inte skulle komma då liksom, men jag har fått mycket bra respons från många familj och vänner liksom. Mm. Det säger dock de flesta, men vi får se. Upp till bevis. Okej, nice. Så igår var jag på lagret i Bergstore i Åtvid och hämtade ut lite bröd. Ja, jag var ju där nu, precis. Ja. Och då köpte jag ett extra för att du skulle komma, så tänkte vi kanske är med sesam idag. Har de sesambröd? Ja, jag visste inte de hade det faktiskt. Nej. Men hon sa de, sen är de lite större också som passar till början. Just det. Mm. Ja, men schysst hörru. Ja. Ja, Toma. Jag säger väl så här, jag vill inte se höra för mycket. Nej. Så jag tänker att du får ta över showen här nu och visa vad du gör och bara visa vad du går för. Så sätter jag mig med dina polare och typ tar nock och någonting. Gör så. Ja, lycka till här. Kör hårt. Tack. Jag heter Ludde, kommer från Åtvidaberg. Bor här i Grebo, mitt ute ingenstans så att säga. Idag ska vi bjuda Samp på en riktigt bra burgare. Hoppas jag tar hem det. Jag tror fan det. Jag har sett mycket, mycket som jag tycker är sämre. Så att säga. Vi kan börja med brödet som jag ska till min burgare. Jag var nere i Åtvid och hämtade ut de här bröden från Burger Stores lager. Och då fick jag se de här sesamen. Och vad jag vet har jag inte sett dem något i Sampes tidigare avsnitt. Så den tycker jag vi kör. Det kan vara lite kul att testa mitt bröd. Sen så ska jag ha en, ja, vad ska man säga, en special ingrediens liksom som jag har sett. Jag tror det var den som vann SM hamburgare 2019 hade det. Så får man lite mer crunch på det. Sen så kan jag gå hit till kylen och hämta ut löken som jag förberett. Det är vanlig gulök som jag finhackat nu, för jag tycker många brukar ofta köra de här strimlorna och det kan bli lite jobbigt att äta när det är i början och sådär. Så det, jag tycker det blir bättre så. Sen har jag förberett ett kött också, och det kunde jag hämtat tidigare då. Och den egen köttblandning som jag malde ner i morse, det är en blandning mellan entrecôte, högrev och talg. Talgen har jag mer för att det ska få en bättre fetthalt till så att stekytan blir bättre. Och sen de andra, entrecôte ger mycket smak och högrev är bara en basgrej jag brukar ha i. Men vi kan väl sätta igång med löken direkt. Löken tänkte jag karamellisera i socker och i talg. Många brukar ha smör, men jag tycker talg ger det mer bättre smak så att säga. Och sen i slutet brukar jag ofta ta lite öl bara för att det ska få lite beska och det blir lite mustigare så att säga. Jag har kollat mycket på de här senaste videorna och jag tycker att många steppar upp i varje video, men jag tror att det här ska gå bra alltså igen. Jag känner mig ganska säker på min sak. Jag tror att det kommer bli dunder alltså. Och löken brukar jag alltid börja först för att det är det som tar längst tid. Sen medan tänker jag att jag ska göra lite bollar av färsen. Jag tar lite peppar. I min karamelliserade lök brukar jag bara ha salt, peppar, lite socker. För att löken har ju eget naturligt socker, så jag brukar inte ta så mycket. Och sen i slutet lite öl som får steka in. Tycker jag blir bäst då. Så tänkte jag att vi tar och gör bollarna. Det här malde jag i morse. Ja, jag brukar köra 90 gram, så två puckar. Det är fyra, det blir bra. Och en sak som jag tycker många gör fel att de tar färsen nu är att det arbetar den alls mycket. Och det ska man inte eftersom man ska bevara mycket luft på, så att den ska bara precis hålla ihop fast man vill ändå ha en rund och fin form på dem. Ska jag bara kolla till löken lite så att den bränner. Jag vet inte riktigt vad för socker man brukar ha, men jag brukar ta bara så här brunt socker. Bara en liten dutt där och sen blanda. Och sen får det här stå i kanske 10 minuter till. Om 5 minuter ska vi ha i ölen tänker jag här. Ja, då tar vi lite öl här.
Och det spelar inte riktigt så stor roll hur mycket eller, nej vad säger jag, vad för öl det är. Och det behöver absolut inte vara någon alkohol eftersom det ska koka bort och det ska bara ge smak. Så nu ska det där koka in lite och sen tror jag att vi börjar bli klar för att smärsa och rosta bröden tror jag. Jag undrar två grejer här, helt ärligt nu. Ett, vad fan händer med vädret? Det ska vara en 30 graders vecka. Sol och 30 grader. Nej, det börjar åska och regna för ingenstans. Blåser som fan gör också. Skittråkigt. Men, Ludde här, jag tror på han. Jag fick precis veta att han fyller 16 ganska nyligen. Så han är väldigt, väldigt ung. Jag tänker bara själv, vad gjorde jag när jag var 15-16 år? Inte fan gjorde jag burgare. Ja, kanske någon här där. En frysburgare på fotbollskuppen kanske var det man gjorde eller fick liksom. Men jag var inte bra på det. Det ska bli kul att se vad han gör. Han har varit och hämtat lite specialbröd och så vidare. Faktiskt från Burger Store, sjukt nog. Nej, jag är taggad på det. Jag gillar stekhäret han kör på och så vidare också. Men jag vet faktiskt ingenting av vad han pysslar med det innan. Han öppnade dörren i typ 2 sekunder när jag satt där ute nu. Och jag bara känner det bara luktar karamelliserad lök. Så jag antar att det är någonting med det. Ja, nu tycker jag löken ser redo ut. Så den kan vi lägga här medan vi går ut och rostar bröden och förbereder burgarna. Sen så igår så gjorde jag en hemmagjord majo på bakad vitlök, vanlig majonnäs och worcestersås, lite salt och peppar. Fick lite inspiration från när Burger Store gjorde sin SM-video, eller SM-hamburgare. Tänkte jag köra och den är riktigt nice alltså. Då är det bara maxa. Och det som är svårt att veta vilken temperatur, men då är man ju förberedd och har en sån här. Så då vill man ligga runt 260-280 grader för att få en bra stekyta. Och stämta köttet också. Just det, jag höll på nästa att glömma. Man ska ju rosta bröden innan. Då sänker vi lite här. Tycker det är bäst att rösta bröden i cirka 140-150 grader i smör så man får en tjock, krispig yta som kan smaka lite brynt smör. Och sen brukar jag smärsa i talg eftersom det är extremt höga temperaturer så att det inte bränner. Snart uppe i värmen tror jag börjar ta lite smör. Förut brukar jag alltid, har jag alltid haft en sån här stekbord från Burger Store, men nu köpte jag inte den här för länge sedan och den är väldigt, väldigt bra när man ska göra burgare till många och annan slags mat. Så det är en sån tycker jag om alltså. Det här brukar ish ta kanske en till två minuter, beroende på hur varmt det blir såklart. Och det gäller att inte bli bränt för det vill man inte ha. Så det gäller att justera värmen. Det ser bra ut. Ska se här. Börjar se bra ut. Kan lägga upp dem lite där. Tar jag bara lite talg så att det inte fastnar. Jag gjorde burgare igår för att testa så att det blev bra. Och då var problemet att jag hade lite fett. Och som alltid tar man den bästa osten, Weddegårds. Kanske lite tråkigt att alla hela tiden tar den här osten, men det finns ingen bättre i Sverige, vad jag tycker i alla fall. Rikligt med peppar. Jag vet att många brukar säga att man inte ska ha peppar på för att det kan bränna. Men jag tycker att det är en god smak när det är inbränt i köttet än när det ligger som grus på köttet. Det är inget nice tycker jag. Den stekytan är jag ganska nöjd med faktiskt. Fan, ena vart lite för platt så det vart jag inte riktigt nöjd med, men det får duga. Stackar dem på varandra så att osten smälter. Sen kan vi lägga det på brädet. Och en annan sak som jag tycker, alltså man får göra som man vill, men jag tycker inte det är nice när man tar burgaren direkt från när man har smash eller när den är klar och sen på burgaren, för att då köttet måste vila lite. Det är därför det släpper så mycket saft och kan bli soggigt då i brödet. Men då går vi in och bygger burgaren tycker jag. I botten så tar vi min hemmagjorda majo. Lite sådana här pompins. Bara för att det ska vara lite crunch i det hela. Inte jättemycket, men så man får ett jämnt lager i varje tugga. Början på. Och sen inte för mycket, men inte för lite med löken. Och där är min burgare klar.
Här kommer vi med början. Hoppas att ja! Det blir nice alltså. Bro, vilken stek yta! Den där! Nej, vilken jäklar! Alltså, jag satt ju där inne när du körde. Jag tjuvkikade lite, ska jag väl säga det. Oh. Men jag såg inte jättemycket, men av det lilla jag såg, jag bara, det där ser ut att bli något nice. Så okej, okay. Den ser helt brutal ut. Nu får jag gärna berätta, vad är det för kött vi använder? Jag hörde lite om någon karamelliserad lakor där, det ser jag också. Berätta. Brödet är Martins famous potato rolls med sesam på. Mm-hmm. I botten och i toppen en hemmagjord mayo med bakat vitlök och worcestersås, salt och peppar. Sen kommer ett, kanske inte jättevanligt på början, men pompins. De här, jag såg någon annan hade typ frittats på. Det är ju, det blir ju ish samma. Den är i botten och sen så har vi 290 grammare. En köttblandning på entrecôte, högrev och lite talg. Väddegårds mejeriost och sen karamelliserad lök och dressing och... Alltså du, ja, det låter så... Alltså se när det börjar. Det låter så trevligt och det luktar så gott och jag vill bara smälla i mig det här nu direkt. Så nu kör vi. 3, 2, 1, let's go! Jag försöker hitta alla smaker här. Wow. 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 Du saltade på rejält såg jag. Mm, det ska smaka mycket liksom. Det ska smaka mycket. Nej, satan alltså. Den här var sjuk. Den här var på riktigt sjuk alltså. Den kanske var lite för grisig och för ihop lite, men... Absolut, absolut. Men, helt ärligt, jag klagar inte på det. Det ska vara lite grisigt. Det här är ingen fin rätt vi käkar. Det här är burgare. Bra crust, alltså helt ärligt. Det är så många som snackar om det. Ja, ska få till en bra stekyta, bla bla. Men det är typ aldrig riktigt någon som har fått till en riktigt schysst yta de här avsnitten. Men du fick fan till en jävligt bra, måste jag säga. Jag känner ju crustet. Ja, vi sitter ju någonting i det liksom. Ja. Det är viktigt. Det här var sjukt god. Det ska ni veta. Ni sitter där och kollar. Du är 06a. Ja, precis. När jag var 16 bast. Ja. För du fyllde 16 nu i år, eller hur? Ja, jag fyllde 16. Alltså, jag kunde inte göra burgare. Jag kunde inte laga någon maträtt liksom. Och du kan göra det här. Jag tycker ändå det är eloge. Det är bra som fan är det. Jäkligt schysst. Väddeosten och allt möjligt liksom. Ja, jag förstår att folk är nöjda när du bjuder på det här alltså. Ja. Ärligt talat alltså. Jag smäller i mig här och bara analyserar aromerna lite mer. Ja, jag tyckte början vart... Alltså helhet bra tycker jag. Alltså, stekytan är jag riktigt nöjd med. Brödet är ganska nöjd med. Det kunde varit lite krispigare. Men ja, jag tror att vi redde upp det med det här pompins som tillför lite mer krispighet. Löken tyckte jag varit ganska bra. Och ja, jag tycker det varit en banger som jag sa i början alltså. Jag tror Sampe, alltså han är svår att läsa av, men jag tror att han tyckte det var nice egentligen alltså. Men sen får vi se om det blir en vinst eller om det blir en andra eller tredje plats. Men det är bara han som får avgöra. Käkar jag upp en hel burgare, då betyder att det, då är det bra. Men det betyder inte att det är jävligt bra, för jag har typ käkat upp alla burgare och dragit hem till. Nej, ärligt talat. Den här var sjukt nice. Jätte nice. Äntligen en bra stekyta. Ja, det är det. Stekyta är fan A och O. Det är liksom viktigt som fan. Och här hade vi ett bra exempel på hur det kan se ut liksom. Okej, nu ska jag nämna två grejer som jag tycker är så här, om jag ska hitta någonting. Lite för mycket karamelliserad lök tyckte jag det var på början. För det är liksom det rann ut, det har varit jävligt mycket. Och jag tror nästan den karamelliserad löken, jag hade velat ha det mer, lite mer klibbig. Lite längre på pannan liksom så att säga. Så jag hade varit jävligt schysst. Och lite mindre av den så att det inte blir för mycket geggamoj av den. Annars så var smakerna, de var där. Det var, jag kände dem, varenda en av dem. Och det var jävligt gott. Bra saltat alltihopa. Det var jävligt schysst. Och jag är imponerad över hans ålder. Vad fan, det här köppel och makaroner kom jag på faktiskt. Det kunde jag fan göra när jag var 15-16. Eventuellt mikra en billig spits också. Men gör såna här schyssta puckar? Absolut inte. Det är lite kul att du var hos Burger Store igår. Ja. Hämtade bröd och du har grejer från Burger Store. Men så kommer jag här med ett paket från Burger Store nu också liksom. Men tack så mycket. Så man kan väl aldrig ha för mycket prylar känner jag. Nej, det kan man aldrig. Nej, de har schyssta prylar. Jag var där idag också och hämtade det här. Så varför inte lite mer grejer? Ska vi öppna upp den här, eller? Ja, det kan vi göra. Öppnar jag ditt paket där? Det kanske är lite oförskämt här. Nej, men det är det. Det är okej, hoppas jag. Det har vi det. Burgarficka, har du det? Nej, det har jag faktiskt inte. Ja, det har du inte. Ja, men det är bra att du... Det är några grejer i alla fall. Ett till stekbord. Lite mindre. En sån här har du ju redan. Ja. Smasher har du ju redan. Men du är bara dubbelkittad. Tänk om det blir...
Jag menar vad, det kommer en tjuv och tar den någon gång så har du i alla fall lite mer grejer liksom. Men tack så mycket alltså. Inga problem. Och ännu en gång, jävligt schysst började. Jag måste bara säga det, jävligt duktig. Du levde upp till förväntningarna. Alltså verkligen, jag måste verkligen säga det. Tackar, tackar. Så svinkul att vara här. Jag vågar inte säga någonting än. Men hittills har varit bäst. Ja. Nu ska jag till Valdemarsvik. Får du räcka till den? Och jag tror att han jag ska till är... Han är nästan... Han är mer än dubbelt så gammal som det. Ja. Så vi ser ifall han levererar. Nu kliver vi vidare. Hej på er. Hej på dig. Hej då. Vi hörs. Vi det hörs. Vi. Ja, man skulle nästan kunna tro att jag ska stå här upp och skjuta djur. Absolut inte. Jag är vegan. Jag håller inte på med sånt. Men... Gott folk, vi befinner oss mellan Grebo och Valdemarsvik. Vi är på väg hem till en grabb som heter Jonne. Jag tror inte det är Jonne, han kallas i alla fall för Jonne. Han heter det på Instagram. Hans sambo har i alla fall tipsat mig, eller tipsat honom till mig. Eller hur man säger. Hon skrev till mig i alla fall och sa min sambo är duktig när det kommer till hamburgare. Han har kollat alla dina burgaravsnitt och han vill jättegärna bjuda dig på en hamburgare. Och då sa jag självklart. Och ja, vi är på väg hem till honom just nu. Men jag tänkte att jag kör ett stopp här så länge. Så jag ska klättra ner härifrån. Så det ska bli intressant. Och jag vet inte så mycket liksom info om just honom. Förutom att han kan tydligen sina smaker. Speciellt när det kommer till hamburgare. Och det tyckte jag lät väldigt, väldigt intressant. Så jag ska fortsätta några mil till här i skogen helt enkelt. Så vi startar. Häng med, häng med. Ja, då var vi framme i Valdemarsvik här. Det spöregnar, det är allt annat än sommar. Jag skojar bara. Regnar inte, då är det ingen sommar på riktigt. Nu är vi framme. Hallå där. Tja, tja. Hur är det läget? Det är bra, bra tack. Ja. Själv? Jo då för fan, det kunde inte bli bättre väder nej. Alltså. Nej, verkligen. Det är helt sjukt. Men jag klagar inte. Nej. Du har ändå tak här. Vi ska nog hålla oss torra här i alla fall. Ja, men det tror jag, det tror jag. Schysst, vi stekbord, jag ser smasher, jag ser, vad är det här för någonting? Ja, det där är bara en gasständare egentligen. Ja. Nu kan trycka ner så kommer det som en tryck till där. Där ja, bara. Drejlar vi. Då var den på den här redan, den är säkert skitvarm redan. Den är bra tror jag, det är dags snart. Och jag tänker att du ska få göra din grej. Mm. Jag kommer gå in och sätta mig. Mm. Så får du stå ute och kriga i regnet och göra din grej liksom. Absolut. Jag har en liten överraskning här innanför på bordet precis. Ja, du har det? Ja, men det är sant. Då måste man dra till ett lite. Jag trodde det här var överraskningen. Ja, där kan du köra lite bisse med. Ja. Jag tänkte på det här nästan, men det är lite larviga vikter för dig alltså. Nej, men det här är ändå bra. Det är bra uppvärmning liksom. Det räcker för mig att göra det. Ja. Ja, men alltså. Det är klart. Kolla här. Oj, oj, oj. De är till för att klunka. Det roliga är att grabben i Vas precis innan, samma sak, men där var det tre burkar. Ja, det var och så. De låg inte i sån här, nej, och det var inte is. Nej. Så det här är... Ja, men lite, det är inga pluspoäng absolut, men det är en rolig grej. Det är pluspoäng. Ah. Det är pluspoäng. Jag gör så att jag chillar inne. Absolut, det är lite Fortnite. Du gillar ju, du spelar lite själv va? Ja... Grabben kör. Ja, Fortnite kör inte. Det kör inte. John här var namnet. Bor i Valdemarsvik då. Som ligger mitt emellan Stockholm och Kalmar kan man säga. Två barn och en sambo. Villa. Jobbar som deltidsbrandman också och på en liten industri som ligger lite längre bort här. Börjar det allt varit roligt och man kör på liksom, testar lite olika varianter och den här jag kommer att köra idag vet jag inte. Alltså, mycket har jag smakat, karamelliserad lök har jag. Som jag har braserat i en liten lager. Sen har jag testat en liten dressing som vi får se om det går hem, det är en chansning men vi har smakat och vi är nöjda. Jag tycker den är god och de tyckte den var goda. Sen får vi se vad Sampe tycker. Det kommer en ganska enkel burgare. En liten ostburgare kanske vi kan kalla det för. Det är väl egentligen bara att väga lite puckar tänker jag. Då har vi lite högrev här bara. Faktiskt inget annat. Och det här är lite roligt för min kollega här inne, brandmannen. Hans föräldrar har en liten gård utanför Valdemarsvik. En liten köttgård liksom med allt ifrån kor och kalvar och allt vad det är. Och det här är ett ungdjur då, som jag har fått tag i därifrån. Jag tänkte köra 80 puckar. Jag vet inte men det känns som att många har kört 80. Och då kör vi också 80 här. Jag tror det blir lagom. Perfekt, då har vi 4 puckar här. Om något skulle hända så har man några i backup tänker jag. Så ställer vi väl bara undan det här. Ska vi ha med... Det är lite roligt för jag har kollat i butiken här nere och letat efter Vädda kedjan. Det finns ingenstans. Och så ringde jag runt lite in till grannstaden Norrköping. Och bara kollade, det fanns inte där, inte där. Och sen hittade jag en liten butik i Söderköping som hade Vädda. Alla sorter. Så då åkte vi dit och hämtade den. För det är ju ett säkert kort. Jag vet ju att Sampe gillar. Mer än vad han gillar Ica-kedjan i alla fall. Han var lite halvtrött på den. Vi kör enkla
Och det är ju också något som man vet funkar. Det är briochebrödet med sesamfrön. Det fanns även någon form av potato bun, men det var inte den här äkta. Jag vågar inte köpa den. Då tänkte jag att vi köper den här. Löken ska vi ha med ut, tänker jag, så att vi kan ha den lite på grillen så att den blir lite fisjummen. Jag vill inte att den ska bli asvarm. Så då vi slänger i den här i. Då testar vi att dra på de här rackarna då. Så får vi hoppas att de är med oss. Lite salt, så tar vi nog lite peppar sen på slutet, tänker jag. Nu ska vi vara redo med osten här sen. Testa på den här. Ja, den där vart skit. Ja, fan, har varit fan inte bra. Då får vi se då, jag har dragit på lite olja här. Om det kan eventuellt bli bättre stekyta på det här. Annars så får man skylla på att det inte är en Weber-grill helt enkelt. Lite salt då. Löken börjar gynna på här i alla fall. Stekytan är härlig att få till alltså. Men ibland är det svårt alltså. Det kan vara så många faktorer som det gäller till alltså. Ja, nej fan. Vi får köra på dem ändå. Vi får köra så. Det får bli så. Jag vet inte varför det har varit så. Vi får hoppas allt annat är bra liksom. Att den är nöjd med alla smaker från dressing till lök och alltihopa. Sen får jag bara leva med att det var lite tråkig färg på dem. De ser saftiga ut i alla fall. Så jag försöker bevara saftigheten i den i alla fall. De ligger och vilar där. Tills vi har fått lite schysst färg här på brödet då. Jag kommer nog välja att bara ta undre delen, för jag vet att jag har försökt ett par gånger att vända på den, men det blir liksom, den sjunker ihop typ, blir tråkig, jättetråkig. Så jag tror bara vi kör lite där, så att den får bevara liksom lite färskhet där nere. Några sekunder. Se löken, sista racet här på löken då. Och det här är en lager som jag köpte, en Nils lager tror jag den heter. Ganska god bira. Och sen gulök, lite råsocker. Fan, det är tråkigt med ytan, men det är som det är. Fan, vi får lösa det. Men vi går in och bygger ihop den här i alla fall. Ah, nu har precis grillat att det började här. Jag såg ingenting hur det gick med stekytan och så vidare, så det blir intressant att se. Någon inne i köket håller på och pillar ihop början och bygger ihop den. Så det verkar som en riktig jävla god gubbe där. Alltså på riktigt. Så det är, och han har hantlar som väntade på mig här utanför för att jag ska få lite pump. Så början jag kommer käka kommer ju självklart åka in i min höger bicep och i min vänstra. Det är det som är så jävla trevligt. Så se till att pumpa upp en muskelgrupp innan ni trycker i en burgare, så får man lite extra gains liksom. Jag är fortfarande hungrig. Jag är fram emot det här. Här har vi Västerbotten-dressingen då. Och det är bara majonnäs Hellmans faktiskt. Jag tycker den är bra. Jag vet inte. Det känns dumt att köpa. Eller göra en egen här. Jag tycker den är asgod. Sen är det Västerbottenost. Svartpeppar. Så här kör vi på ganska rikligt i botten ändå tycker jag. Så det ska ändå, det här blir en ganska slafsig börjare, det ska inte ljuga om. Men jag har fixat en ficka som man ska få den i. Så förhoppningsvis, då kan det ju kladda lite. Inte jättefarligt. Så. Sen då, lite grann här. Kör på lite. Sen blir det något sådant. Jävligt klafsig, men enligt oss i alla fall väldigt god. Så förhoppningsvis, vi får hoppas det. Jag vill bara att Sampi ska åka härifrån och känna att han åt en bra börjare. Där är Sampi. Burgarficka och grejer. Det här är en gaffsig burgare. Okej. Okay. Det här är, jag vet inte, vill du veta dressingen nu eller? Ja, men fan, ja. Får jag se pjäsen då? Absolut. Alltså det är jävligt enkel. Ja. Men alltså väldigt god tycker vi. Ja. Det är en Västerbotten dressing. Ja, okej. Okay. Västerbottenost driven då, och sen är det Hellmans mayo. Sen är det svartpeppar bara i den. Mm. Och sen, ingen salt? Nej, men osten är ganska salt alltså. Den är ganska, och sen saltar ju kött. Och jag vill inte att det ska bli för mycket att det tar över. Två puckar, 80. Och vädda, keddar på den. Vädda, keddar. En på varje puck liksom. Högrevsfärsen. Högrevsfärsen. Jag tyckte det var tråkigt. Jag vet inte vad det var, men steka utan alltså. Men den kunde bli bättre. Ja, jag hugger i så länge då. Hugg in. Det var jävligt. Men jag tycker den är en enkel. Jävligt enkel. Nej, men det var riktigt. Jag tycker den har varit bra. Så löken kariniserade jag igår med lite råsocker. Mm. Och en lager då. En vanlig beira. Nils lager så den heter. Jävligt god. Ja, men bärs eller whisky ska man fan slänga i löken. Men alltså som sagt, den blir extra kladdig med tanke på att när det kommer en varm burgare på dressingen så blir det att allt börjar liksom tendens till att smälta lite. Nej, men du, alltså det var jävligt, alltså jag älskar den här Västerbottengrejen alltså. Man ska inte bara köra på den simpa grejen, man måste våga testa, utmana lite. Och sen är det som sagt bara tre ingredienser egentligen. Alltså det är vädderkäddaren och det är en dressing och det löken liksom. Jag tänkte först att man skulle dra på massa med bacon och grejer med, men det blir så mycket sälta då. Jag var rädd för det. Ja, eftersom det är ganska mycket sälta i dressingen. Det är det faktiskt. Jag tyckte det var perfekt. Salta liksom och körde köttet då. Men vadå, gör du mycket burgare eller är det bara någon...
Alltså, om man ska vara helt ärlig så gick jag i restaurang i grundskolan, alltså i skolan. Ja. Sen hoppade jag av där, det varit lite så här. Ja, men det varit dåliga tider och jag vet, det var svårt med jobb. Och då gled jag in lite i rivningsbranschen och jag testade lite allt möjligt egentligen. Ja. Sen har jag en kompis som driver en restaurang idag som jag liksom är på bara för hobbynivå. Ja, just det. Jag hjälper till för det är kul, men jag kallar mig inte kock alltså, det gör jag inte. Men nej, det är roligt alltså, alltså speciellt så här, man har ett kompisgäng bara. Alltså, dra börjare, men oftast grillar vi vad som helst. Lite kött, oxfilé, fläskfilé, jag har lite sånt med, men börjare är kul. Ja, det är kul, ja, att testa lite olika saker och hitta den här perfekta... Den perfekta början. Ja, men det är svårt. Början. Det vet jag inte om man gör någon gång. Den här var ju hur trevlig som helst, det måste jag säga. Mm. Matlagning och sen brandman på det. Ja, precis. Ja. Och det är ganska nytt. Det är bara sista halvåret jag börjat, ja, egentligen. Så. Men du sa, du var ju iväg idag och körde. Ja, precis. Det var lite tråkigt alltså. Men det var egentligen mitt första tråkiga. Ja. Men har du någon, jag kan tänka mig många som kollar tycker är intressant. Jag tycker också är intressant. Mm. Ja, alltså, men det är därför jag börjar själv. Ja, men okej. Men finns det någonting du kan berätta som har hänt liksom som brandman? Egentligen så får man ju liksom inte prata om larmen. Men alltså, nej, man kan ju gå in och läsa om det här larmet som jag var på idag. Det var en drunkningsolycka. Ja. Och liksom... Man kan läsa det på larmet går och vart som helst. Ja, ja. Men sen man ska ju liksom inte gå in och prata mer om liksom hur var det liksom. Nej, nej. Vad gjorde ni? Men det var ju en drunkningsolycka och vi var ju tvungna liksom att hjälpa få upp den i vattnet liksom. Ja. Och sen ja. Gick det bra då? Det gick bra. Ja. Det gick bra gjorde det. Men som sagt det blir mycket känslor. Ja, nej, men jag fattar, ja, det. Man ser vad med sjuka grejer alltså. Ja, men så... hur jobbar du? Jobbar du liksom att de bara ringer dig och bara nu måste komma in eller har du fasta tider? Ja, man har som deltid här nere. Det finns ju Norrköping så har de ju en heltid. Då är det så mycket större, det händer mycket mer saker. Men här nere är det ju deltid och då har man alltså fyra grupper då, som går runt hela tiden. Så, ja, du har ju några grejer så, på det nu. Precis. Så när den där skriker då ska man dra bra. Ja. Och då har man 5 minuter på sig drygt och då ska man sitta i brandbilen färdig. I början var det då. Härifrån? Ja, precis. Man kan ju inte åka längre än. Du måste ju vara 5 minuter. Så det är lite så här, man blir låst den veckan. Åh jävlar, men hur lång tid har du till stationen härifrån? Jag tror att alltså, om man kör ändå med vett och etikett. Man måste ju köra med vett och etikett. Mm. Även om man liksom får liksom köra lite snabbare. Man ska ju ta det lugnt för man vill ju själv inte orsaka något. Men 3-4 minuter tar det upp. Sen har man kanske en minut på sig i hallen och klär på sig. Och så drar man. Åh jäklar du. Nej men kul. Då har vi käkat lite burgare, snackat lite skit och bara haft det nice. Absolut. Och regnets lag också. Det är lite bättre. Ja, så det är trevligt. Mm. Ja, jag ska bara tänka lite efter hur den här början var. Nu har jag liksom 3 personer till. Ja, ja, precis. Precis. Så, ja, men det är svår konkurrens. De är duktiga alltså. Ja. Jag ser, det är bra alltså. Jag vet inte, jag fick lite vibbar ändå att han gillade hamburgaren. Den var god. Och jag tyvärr varit alltså ytan. Stekytan, jag vet inte, men det var nog lite för hög värme. Tyvärr, det är sånt som händer. Men jag försökte bevara alltså, saftigheten i början. Jag gillar den där hamburgaren. Lite bättre yta, sen hade jag varit nöjd. Mitt mål är att Sampe skulle vara nöjd när han åker härifrån. Eller att han har ätit en god hamburgare. Det var det som var viktigt för mig. Liksom. Alltid när jag är hemma hos folk så ska jag alltid börja pilla deras rabatter och börja ta massa frukter. Det var väl jordgubbar i förra avsnittet också. Väldigt minimalt. Början, hur var början? Det var bra. Jag gillade dressingen. Det var dressingen som stack ut, den här västerbottengrejen. Jävligt trevlig. Stekrutan kanske inte riktigt fanns där om jag ska vara helt ärlig. Absolut inte. Ja, men goda smaker. Vi har goda smaker. Som sagt, jävligt goda gubbar. Det var ingen fel på början. Den slank ner jävligt snabbt och trevligt. Slafsig burgare, kladdig. Vi snackade lite om det här. Föredrar man en kladdig och slafsig burgare? Ja, ibland kanske man gör det. Jag vaknar upp på lite bakis en dag liksom. Då vill man vara allt kladdigt som går. Jag är inte bakis idag så jag kanske inte riktigt vill ha den så kladdig. Men det är ingen minus liksom. Den var bra. Men det finns absolut mycket att jobba på. Jag har ätit bättre burgare. Jag har också ätit betydligt sämre burgare. Men den här jordgubben, den var liten. Men den var jävligt god. Nu kommer det här jävla regnet igen. Det är helt jävla sinnessjukt. Så fort jag går utanför här, då är det igång. En liten gift. Shit, vad coolt alltså. From me to you. Stort tack alltså. Du har ju redan schyssta grejer här. Ja, men som sagt, alltid bra med mer. Ja, men det är alltid bra med mer. Jag ska se här, jag måste bara kolla nu. Du hade en smasher, du har en sån här. Du har ju en skraper, du hade börjarfickor också. Fan. Det gör ingenting. Jag hade några börjarfickor snod idag, mest för din skull. Ja, okay. Ifall det varit glafsigt tänkte jag, han får en. Så det är, gud du, fan, absolut. Exakt, för där har du ett stekbord. Och där har du börjarfickor, du har en skrapa och du har en smasher. Och om jag ska vara helt ärlig. Ja, men den där har gjort shit alltså. Den här ser alltså den här går säkert att rädda. Ja. Men det kan vara nice att börja om från ett nytt och så verkligen gå in för det. Så bränner du in den. Ja, precis. Då kommer du få en jävligt schysst yta. Ja, precis. Lovar det. Smakar den sig? Nej, på riktigt, det var jävligt gott. Ja. Och jävligt skön grabb. Jag har en liten grej till dig med. Aha. Inget stort, men en rolig grej. Ja, en rolig grej. Jag väntar.
Den här ska få åka med i bilen, tänkte jag. Jaha, ja. Från mig och kollegorna på brandstationen. Ja, jävlar, vilka bossar alltså. Ja, den här är lite en sån här änglavakt. Ja, ja, men verkligen. Här, får hänga med dig lite på resorna genom, ja, genom Sverige och Europa. Ja, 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 men det tackar jag så mycket grej. För. Ja. Tusen tack, hörde. Du, tack så jättemycket. Än en gång, tusen tack för att du kom hit. Jättetrevligt. Valdemarsvik. Valdemarsvik. Ja, det här det händer. Det här är värt. Jag kliver vidare. Ja, det är bra. Får köra försiktigt. Ja, det ska jag verkligen göra. Ha det så bra då. Ha det bra. Tjena. Nu ska vi hem till en grabb som heter Anton, och den här grabben, han är lite, inte mystisk, han är ett wildcard vill jag säga. Anton och biceps, det är det jag vet om honom, att han tränar och typ heter Anton. Men ska vi vara helt ärlig, vi ska hem till han nu och käka lite burgare. Jag är jävligt taggad på det här, och vi har faktiskt löst ett skepp här. En Porsche 911 Turbo S, så vi kommer lite snabbare iväg och hem till allihopa i den här serien. Vi ska hem till 5 personer, jag brukar hem till 4, så liksom en till. Det kommer ta lite längre tid, så ja, vi behöver ha någonting så vi kan ta oss snabbt fram tillbaka till folk här. Vi kliver vidare mot Anton då, helt enkelt. Jag är jävligt taggad på det här. Jag tror det här kan bli bra. Vi är i Motala, folk här verkar vara trevliga och kunna sin grej. Det är fint väder. Vet du vad? Jo, vi hoppar in så drar vi dit och kollar. Det är frukost där, by the way. Fy fan vad du bara glassar. Det är som att du är på ett jävla resorthotell här liksom. Man klagar inte på svensk sommar, eller hur? Nej. Jävlar, där mår du bra va? Är det bra? Det är bra, själv då. Tjena. Kul att se dig. Ja, men detsamma. Det här det händer alltså. Absolut, Motala det händer. Vilket jävla ställe här alltså. Oh, ja. Pool, grill, jacuzzi. Allt du behöver. Solstolar. Och lite till. Du behöver inte dra utomlands. Nej, för fan. Nej. Det är här man hänger. Ja. Det är inte mitt place då. Det är mina föräldrars place. Men du får vara här liksom. Oh ja. Varje dag, hur mycket jag vill. Ja, men exakt. Fan, jag har ju typ en exakt likadan, tror jag. Oh fan. Den är rätt schysst. Är det den vi kör på idag eller? Jajamän. Ja. Och stekbordet ligger på. Och jävlar. Inbränt och grejer, säger jag. Jajamän. Snyggt. Värmdes lite igår faktiskt redan. Vilka jävla armjävlar alltså. Försöka hålla i. Du går på gym, säger jag. Ja, tränat 8 år ungefär. Tränat 8 år? Ja, det var det du vet, jag skrev det på beskrivningen på vägen hit. Jag bara, vet inte mycket om det, men jag tror grabben tränar mycket liksom. Jag tänker att jag sätter mig på någon stol här och bara glassar. Och ja, kolla runt, mycket vill. Kolla runt, få lite tärn så länge. Du gör din grej, du gör din burgare. Nu är det typ morgonkvist, så vi skulle kunna säga, eller för mig är det, vi skulle kunna säga att det här är frukost liksom. Ja, så ska få en rejäl frukost. En rejäl frukost? Oh ja! Ja, men jag är taggad på det. Okej, men nice. Lycka till då. Tack. Anton här, 26 år gammal, kommer få Motala. Jag jobbar som idrott och fritidslärare. På fritiden gillar jag att träna en hel del. Idag ska jag bjuda Sampe på en dubbelpuck wagyu-kött med en koriander och jalapeno mayo tillsammans med picklad silverlök och skivad färsk chili. Här har vi lite salt, peppar, lite matolja som var på grillen som jag kommer steka på. Och sen såklart, det viktigaste nästan, smashen. Och på grillen så ligger stekbordet och värms upp. Till att börja med så ska vi självklart lägga på brödet. Jag gillar Martins, men brödet, det är en klassiker. Vi håller oss till säkra kortet. Sampe ska få den bästa burgaren jag kan göra. Under tiden den drar sig så ska vi dra fram lite andra ingredienser. Vi ska ha färsk chili och vi ska självklart ha det viktigaste av allt. Wagyu-köttet. Vi börjar med att väga upp köttet. Och idag kör vi på 90 grams puckar ungefär, tänker jag. 2 stycken. Jag har testat lite olika och jag kör just 90 gram just för att det känns som det är bäst. 100 gram tycker jag kan bli ibland lite stort. Och runt där 85-90 brukar ta sig väldigt bra, tycker jag. Passar bra till brödet. Jag testade den här burgaren igår, gjorde jag. Och den kan jag säga, den var riktigt, riktigt bra. Så jag hoppas Sampe kommer gilla både lite sting i burgaren samt med lite sötma. Nu bara vänta in brödet. Såsen jag tänkte använda idag, det är en koriander och jalapeno mayo. Faktiskt tagit receptet av Simon. Utan kaffe, tror han heter. Första gången jag gör den. Väldigt, väldigt god. Mycket bättre än jag trodde. Och idag kommer jag faktiskt använda en ost. Den är köpt från Kötthallen i Stockholm. Tydligen säger folk att det ska vara samma cheddar som Shake Shack använder. Så jag tycker den är väldigt, väldigt god. Mycket bättre än Icas egna ost. Den är så himla sladdrig. Den här är lite mer fasthållning i. Så idag kommer jag använda 2 skivor. En per puck. Bröden har fått sin gyllenbruna färg. Nu ska vi på med våran jalapeno koriander mayo. Både i topplocket och i bottenlocket. Inte ha på för mycket. Nu är jag ute till grillen och gör det viktigaste momentet av allt. Så fram med köttet så hoppas vi att grillen är tillräckligt varm. Då ska vi se grillen strax uppe i 250. Ska vi avvakta lite till. Ska upp i runt 260-280 grader för den perfekta värmen.
Jävlar, här ramlade jag i plurret här. Det är så jävla fint väder. Jag såg en pool här, så tänkte jag, man hoppar i här, det var för inte liksom. Jag tror vi kommer till ett jävla glassaställe här. Jag tror det kan bjudas på bra grejer. Jag såg en jävligt schysst grill. Jag har ju typ en liknande hemma. Och när jag ju börjar på den grillen, då blir det alltid bra. Så jag känner ju, har man rätt grill, då är det ganska svårt att misslyckas. Så jag tror det är bra. Det var snack om någon egen majo här och grejer och lite allt möjligt. Har fått göra om det och så vidare. Det låter intressant. Låter som en jävla cirkus. Så jag tänker att jag glassar vidare här lite tills maten är klar. Tills frukosten är klar. Kaggen, den här skrika, den är hungrig. Jag är alltid sugen på burgare, det vet ni. Hej på er. Nu är det dags för puckarna. På med lite matolja. Försiktigt. Brukar bre ut det lite. Kör vi. Kör nästa. Kör nästa, inte fastnar. Perfekt. Få med lite peppar. Få med lite salt. Vi avvaktar lite, se till köttsaften kommer upp. Kör lite till salt. Stänger vi igen en liten stund där. Nu så börjar det hända lite grejer. På med puckarna försiktigt. Nu är det dags för toppingen. På med lite picklad silverlök. Och så på den sista, färsk chili. Och där har vi den. Hör du, Sampe? Nu får du bada klart nu. Nu är maten är färdig. Eller frukosten. Ja, men jag kommer. Jag hoppas du är sugen. Nu är det dags. Då har vi pjäsen alltså. Ja, men jävla du va. Här snackar vi. Ja, men jag sätter mig ner och käkar lite va. Ja, men okej. Om du vill berätta då, vad har vi på början? Jag ser ju, man får gissa. Garant briochebröd. Yes. Det ser bra. Någon typ av, okej, det är lite gröna prickar i den där majonnäsen, eller vad man ska säga. Yes, det är en koriander och jalapeno majo. Nice! Faktiskt snott receptet från Simon, vet han? Kaffe. Kaffe, exakt. Ah. Det är lite sting i den, och då känner jag att då fortsätter det på det här spåret. Så vi har picklad silverlök, och sen har vi färsk chili upp till. Köttet vi har idag att jobba med, det är wagyu-kött faktiskt. Nej! Jo, det är det. Men fan, det här är ju en jävla riktig jävla pjäs ju. Och osten vi har är från kötthallen i Stockholm. Sägs att det ska vara samma ost som Shake Shack använder faktiskt. Okej. Okay. Om det är sant vet jag inte. Hoppas det smakar. Nej, nu vart jag jävligt taggad. Nu jävla kör vi här. Det kan inte vara dåligt, för fan. Ja, men helvete. Fy fan. Det här var riktigt... Nej, alltså. Den här är bra, eller? Den här var jävligt bra. Vilket jävla crust du fick till också. Det här är mina smaker alltså. Jag tycker gott. Verkligen med. Det här var jag bland det bättre jag käkar, tror jag. Alltså på riktigt nu. Fan, det var så gott. Fan vad kul att höra. Jag badar och bara får en jävla wagyu-burgare leverera till. Kan inte ha det bättre. Nej, jäkligt gott. Tusen tack för den här. Så det var... Varsågod. Jag kunde inte, det är den bästa frukost jag haft. Jag behöver inte säga så mycket. Jag vet inte riktigt vad som var dåligt med. Det kan alltid finnas någonting. Ja, men det där kunde man gjort bättre. Men alltså fan. Nej, jag vet inte. Och det är så här, den smakade, nu säger inte jag att den såg dålig ut, men den smakade så jävla mycket bättre än vad det såg ut. Tror inte jag överdriver. Det var jävligt bra. Jag tänker att jag lägger mig här, torkar lite, fortsätter tänka lite vad fan jag käkar precis. Absolut. Och så hörs vi snart. Kanon. Jag tror faktiskt att det gick väldigt, väldigt bra. Sampe verkade gilla burgaren extremt mycket och det glädjer mig. Jag kan inte gjort det mycket bättre. Så vi får se hur långt det här går, om jag vinner eller inte. Men jag är nöjd i alla fall. Nej, men ärligt talat nu. Alltså, mellan oss här nu. Helt ärligt. Det här var fan. Jag säger det i varje video, men alltså, seriöst nu. Okej, jag känner så jävla mycket i början av serien. Men det här är nog smakmässigt. Vågar jag säga topp 3? Jag säger fan, det är topp 3 godaste början jag har käkat i den här serien. Det här var så... In i fan gott alltså. Det var otroligt. Jag älskar alla de här smakerna. Hettan var så minimal och perfekt. Och det var så goda smaker. Och det var nice. Det var crust. Och det var bara... Det är så jävla nice. Sen bara hela viben här alltså. Det är... Solen skiner i. Vi har badat. Och det är... Jag mår så jävla bra nu. Jag vet faktiskt inte vad han hade... kunnat bättre. Det som jag sa lite förut, okej, så här, någonstans man kanske käkar med ögat. Jag ser inte att början är ful. En snygg symmetrisk burgare blir på något sätt lite godare typ. Så det är väl typ det jag ska säga. Men helt ärligt, när du väl käkade den och kände smakerna, jag sket fullständigt i hur den där såg ut. Den var 10 av 10. Okej, 10 av 10, det vågar jag inte säga. Men den var 9,5 av 10. Det kan jag ändå säga.
Det var så pass alltså. Jag vågar säga det. Bicep Anton. Kung. En jävligt schysst började. Tack så mycket. Jag ska väl säga att det är fan... Jag sa innan där, det är typ topp tre jag blev bjuden på i den här serien. Åh fan. Nej men alltså, ärligt talat. Fan vad kul att höra. Så det är sjukt nice. Nu ska jag dock till några grabbar. Vi snackade lite off-cam, ja. Du visste vilka det var. Ja, vi tycker det är. De är duktiga. De är, enligt rykten, ja, väldigt duktiga. Ja. Så ställer man upp i SM, då är man bra. Ja. Det anser jag. Vi får då lite kolla vad de har att säga. Men till varje person jag är hem till så... Får mig självklart en box i alla fall här. Så en liten gåva från mig i Burger Store. Nu hade du ett... Alltså alla dras ju sakerna, det är inte mitt segbord, så... Är det inte det? Nej, fan, det är farsans. Så det behövs, okej. Okay. Så jag får ett eget alltså. Du får ett eget, ditt segbord, din smasher, det börjar fick och det skrapa. Ja. Fan vad snyggt. Kanske någonting mer där, kommer inte riktigt ihåg vad det var. Det märker vi. Men det är schyssta prylar, så det där får du. Och om det är så nu att... De andra är inte bättre än dig. Du har ett till paket där som jag kommer förbi med. Ja, det hoppas jag. Så är det. Du, tack så mycket. Ha det så bra. Ha det gott. Tjena. Ha det. Ja, hörni, då tar vi en liten paus här. Vid den fina glödbädden höll jag på att säga. Det är ju tyvärr ingen glödbädd, men det kan man ju önska att det var faktiskt. Men det jag tänkte säga är att Burger står ju med och sponsrar den här videon. Och stort tack för det ännu en gång. Och de har satt ihop ett smash-paket som det är 30% rabatt på. Och där är det smasher och stekbord. Så ingen kod behövs, utan burgerstore.se/sampv2. Finns länk i beskrivningen så kommer ni direkt dit. Och utöver det så hittar ni ett kryddor och burgare, fickor, påsar och andra grejer. Utvalda produkter för 10-25% rabatt hela juli månad ut. Så allt hittar ni på burgerstore.se i beskrivningen. Så ja, nu rullar vi väl vidare och käkar lite mer, eller vad säger vi? Jag ska hem till två grabbar nu som heter Emil och Oliver. Och vad är det som sticker ut på de här grabbarna? Jo, de ska båda vara med i Börjar SM tillsammans. Och jag vet, egentligen kanske jag borde bara säga att men ni får bara köra en grabb. Men vet du vad? Vi gör ett undantag här. De båda ska tävla tillsammans i Börjar SM som jag precis nämnde. Och jag har faktiskt varit inne på deras Instagram och tjuvkikat lite. Och det ser jävligt bra ut. Så jag är taggad på att dra dit och kolla vad de tänker bjuda mig på. Nu vandrar vi dit. Emil, Oliver, jag är jävligt taggad. Ja, då var vi framme helt enkelt. Och som två musketörerna som jag ser där uppe. Med två grillar. Jajamän, två så. Grillar och en bärs. Ja, det är viktigt. Tischerna är redan på där. Ja, det är klart. Liksom. Det är bra. Oliver, trevligt. Ja, tjena. Emil. Tjo. Det där är faktiskt en rök. Ja, det är en rök. Okej. Okay, så. Man står och puttrar lite nu också, så att vi tänkte att... Har ni tur så får ni en smakbit. Ja, okej. Okay. Ni två ska vara med i SM i år. I september. I september. Har du varit med det tidigare? Nej. Vi fick lite inspo från dig fick ja. När du var med förra året. Så kul. Vi anmälde oss, det är liksom en rolig grej bara. När vi ju satt ett nattpass och jobbade på klockan halv fyra eller något. Bara, vi anmälde oss då. Ja, visst gör det. Så får vi se vad det leder till. Ja. Vi ska göra vårt bästa såklart, men vi är ju bara glada amatörer. Liksom. Förväntningarna, de är här någonstans. Nej. Alltså. Jo, det är de. Det är de. Ja, okay. Men ni snackar någonting om något vegetariskt alternativ också som du ville bjuda på. I SM så är det ju det är tre delar. Okay. Det är ju köttdelen, vegetariska och sen mystery boxen. Ah, så du har ju egentligen kommit på en grym idé till det vegetariska. Ja, vi diggar den ju. Ja. Och några andra som har fått testa den. Den är ju fortfarande rätt så classified nu då, så vi vill inte att du går ut med precis allting. Nej, men jag äter och så är jag tyst liksom. Ja, exakt. Ja, det låter bra. Emil Hjort heter jag. 36 år. Oliver heter jag, 26 år. Kommer från Motala gör vi. Och idag då ska vi göra lite burgare till Sampe. Nu är vi hemma hos mig och vi har tänt grillen. Vi ska in och köra lite kött. Det är Texas biff som vi ska bjuda på idag. Det är någon sorts wagyu cross breed. Vi får se. Det ser riktigt nice ut. Vi testade den förra helgen och då var det riktigt bra. Ja, så här har vi vårat kött. Väldigt fint. Vi har testat det här förut som sagt och det här är 10 av 10 så det kommer bli riktigt bra. Iskallt. Ja. Nu är det semifryst kött här som har fått ligga 40 minuter i frysen för att vi vill inte tappa oss att det smälter bort för mycket fett. Wagyu smälter ju vid, jag vet inte vad det är, 27 grader någonting rumstempo idag är det rätt så varmt så vi vill gardera oss. Brukar vi mala två gånger för att säkerställa att eventuella senor och såna här saker blir riktigt förstörda och goda istället för sega och tråkiga.
försöker ju eftersträva någonstans mellan 25, kanske upp till 30% fetthalt i köttet. Tycker jag är nice. Då tänkte vi att Sampe skulle få 90 grammare. Dubbelpuck såklart. Vi känner att det är ganska bra ratio till de bröden vi har också. Oli, vad har vi för bröd idag? Vi kör med Martins Finos. Har vi gjort ett ganska bra tag nu och vi tycker att de är bra storlek och bra studs på dem. Vilket är något att rekommendera. En vacker dag kanske man har tid att lära sig baka egna hamburgerbröd också. Men än så länge så har vi lagt krutet på det andra. Ja, det hade varit kul att lära sig det också, men fan, det tar tid ändå allt det här. Så, 90 på direkten. Rutin va? Ställer vi in dem här så länge. Tills grillen uppe i rätt temp. Vi ska plocka fram lite tillbehör. Ska vi göra så länge också så att de kommer upp lite i temperatur. Den magiska såsen. Det har vi fått lite inspo från förra vinnaren av SM. Det är ju baked garlic mayo här då. Och sen har vi gjort en liten egen variant av det då. Som vi är väldigt nöjda med. Som vi förhoppningsvis kör med då, till SM nästa år. Och det här är där vi tänkte bygga vår burgare med då. Som vi pratade om förut. Martins potato rolls. Bröderna ska vi skoja till lite. Ja, det kommer de lite flesta senare. De kör ju att de steker i smör. Vi har ju testat så lite fram och vi älskar ju majo då, så vi har testat att steka eller köra dem med majo då, vilket har blivit jäkligt bra. Och sen självklart väddös, cheddar. Sen har Emil gjort en lök här, karamelliserad lök, vilket varit grymt bra. Sen vet vi att Sampe inte är så van att få gurka på sina burgare. Nej. Men vi har en gurka som vi diggar svinmycket som kommer från en lokal producent utanför Vadstena. De gör lite olika sorter med olika smaksättning och sådär. Men jävligt fina gurkar och krispiga och bra dem. Det är viktigt i en schysst burgare med krispet. Ja, men nu ska jag testa den här beef jerkin då. Den är klar nu. Så som kolpinnar liksom bara. Men det kanske är gott. Åh jävlar. Det här var nice. Det är stor skillnad från butiken. Mm, stor skillnad. Det går inte att jämföra alltså. Hur länge får man ska ligga här hålla på? 4-5 timmar ligger de. De har legat i marinad i 1,5 dygn också. Marinad med Guinness och soja och lite god saker. Så. Köttgodis som du sa. Köttgodis är det. Det är mina barn som säger. Ja, det här var kul. Grillen är igång. Den är varm. Stekordet är på. Och sen har vi en sån här då. För att kolla värmen då. Och då vill vi gärna ha 280 grader plus minus någon grad sådär då. Och de som kör utan det här förstår jag inte riktigt, för då får man ju chansa lite. Det kan ju bli upp mot 320 grader, det kan bli 150 grader. Emil! Ja? Det är dags! Det är dags! Ja, det är uppe i värme. Bröden är fortfarande lite så på gränsen. Så här kör vi då. Vi brer på ett tunt lager majo på våra bröd. Många kör ju smör och sådär, men vi tycker att det här är smidigt. Och jävligt schysst smak. Vi gillar majo. Alla gillar majo. Det är såklart Hellmans. Den är fan smidig alltså. Viktigt har jag kommit fram till också att man får liksom hela brödet. Att man inte missar kanterna. Att man brer ut över kanterna så här. För det blir lätt bränt där annars. Så kör vi de här i 200 grader i 7 minuter. Har vi kommit fram till. Där. Ett litet lifehack till alla grillers där ute. Stoppa ner en 2 meter tork i fickan så här. Så drar man bara upp lite när man behöver. Så jävla bra. Här kör vi på lite avokadoolja först. För jag upplever att den här gjutjärnsplattan har börjat tröttna lite. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Aj, de här SM-grabbarna verkar... De verkar veta vad fan de gör. Jag ser beef jerkin där. Jag ser två, jag tror det var två grillar, det var inte det. Det var en smoker, vad var det? Och sen en jävligt schysst Weber-grill. Det är alltid nice med en Weber-grill. Men Weber, vart är min grill? Är min fråga till er. Jag har köpt alla mina Weber-grillar, jag har inte fått spons än. Och jag sitter här 7 år senare och frågar än idag om spons. Det är inte det jag ska snacka om här. Jag chillar i gungan. Jag väntar på att början ska bli klar. Jag tror det är dags snart. Och grabbarna ska ju då ställa upp i SM. De verkar jävligt seriösa, om jag ska vara helt ärligt. De har extremt mycket verktyg och jag bara hör snacket går i ett där i köket liksom. Så som jag sa innan, förväntningarna, de är här uppe någonstans vid den svarta ramen på gungan. Typ skulle jag vilja påstå. Så ja, trevligt. Jag gungar väl vidare då. Nu kör vi, Oli. Nu kör vi. Sen kör vi salt. Och sen så senap steker vi med. För att få lite umami-smak på andra sidan. Vi har en lite special skrapa här. En extra vass för att kunna få med ytan då. Ja, nu, jag måste bara vara med och kolla på ytan. Alltså. Det känns som att jag tror det kan bli magiskt där. Ja. Oklart. Det här kommer vara bra.
Där. Åh fy fan, åh fy fan. Avigt. Arigt. Nej, men det här jag klagar är... inte. Det här är ju sjukt. Helvete, fan vad folk är bra alltså. Du är ju inte duktig på så mycket saker, Oliver, men, Men lite kan jag. Men det här, snart jag börjar, det kan du fan göra. Det här kan du verkligen göra. Tycker om att bara få lite extra crisp i mitten. Det blir inte det, Jungen. Så. Något sånt här kör vi. Sen är det alltid lite fränt med eld. Man äter ju även med ögat, så är det ju väldigt viktigt att burgaren ser väldigt bra ut. Så fylla kanterna är viktigt. Och vi kör inte jättemycket majo på botten, gör vi inte. Utan vi kör mer på toppen där. Där, och sen ska vi på med lök i mitten. Inte för mycket och inte för lite. Där. Jävlar, du smashar ut dem bra. Ja, 80 gram så hade det räckt alltså. Ja, och sen på med gurka då. Då gäller jag även att de här ligger bra och ser bra ut. Och sen på med början. Oj. Så där har vi våran burgare till Samuel. Varsågod. Alltså den här ser brutal ut. Ja. Den här ser helt brutal ut. Jag såg det här när ni, inte smashade, men när du flippade på den i alla fall. Mm. Och det såg ju, jag ser utan. Den är där. Den är där. Den är verkligen där. Ja, men nu får du berätta, ni får berätta. Vad är det jag ser här? Först har vi då Martins Famous. Mm. Som vi har kört i ugn. Vilket inte är så vanligt. Men vi gör den för att få att hela brödet blir varmt då. Ja, just det. Sen har vi stekt i majo, eller vi har bredat på majo. Just för det. Att majo är jävligt fint. Sen botten då har vi baked garlic majo. Vår egen touch, ja, på det. Karamelliserad lök. Ja, dubbelpuck av Texas beef wagyu. Den klassiska väddeosten. Ja. Sen har vi ju även hört att det är sällan du får gurka på dina burgare. Ja. Men här tycker vi att vi har en gurka som är riktigt grym. Ja. Den är från en gård utanför Bastena. Och sen majo då, på toppen igen. Ja, jävlar alltså. Mm. Jag vill bara hugga i alltså. Ja, hugga i medan den är bara hugga i alltså. Ja. Shit. Satan. Okej, jag måste bara förbereda mig mentalt här nu. Okej. Oh, shit, jag måste bara andas in. Jag bara känner på brödet hur jävla nice det är. Okej. Uff, okej. Ja, men nu flyger vi här då. Oh my god. Satan i gatan. Fy fan vad folk är duktiga alltså. Jävlar vad folk är bra. Vilka alla smaker. Ja, visst. Mm. Ja. Allting, alltså det är ju oftast den här början vi gör alltså, och vi har gillat den sen dag ett sen vi gjorde den liksom, ja. Så vi kände att det är jävligt dumt att byta ut. Jag gillar gurkan. Ja. Gurkan var fin. Ja, lite smak på. Mm. Och slibbig, alltså kladdigt med, det ska ja. Det vara. Ja, ja, ja. Brödet hade jävligt nice, jäkligt nice yta måste jag verkligen säga. De är inte bara grönsakerna. Nej, just det. Lite tilltugg. Mm. Där kom en till burgare. Mm. Ja, bland det bättre jag käkat. Nej. Jo, men det är ärligt talat, det var det. Nej, men alltså på riktigt. Är den här ni ställer upp med SM? Något i den Något stilen. I den stilen. Ja. Ja. Den här kommer man inte sist med. Nej, exakt. Så länge vi inte kommer sist så är vi nöjda. Hur länge har du hållit på med burgare och eller kött generellt? Alltså du har ju alltid varit en grilltyp. Jag frästade ju dig en sommarkväll här. Ja, det är ju den bästa burgaren jag har ätit. Och aldrig ätit någon goda burgare. Det var din bakgrundsbild på telefon i 3 år. Ja, jag har inte byggt den. Och sen dess har ju vi träffats lite då och då. Och gjort mycket just så under sommaren då. Jag tycker det är sjukt hur jäkla många det är som är alltså, riktigt duktiga på burgare. Alltså så här, kollar man på en burgare såg ut för typ så här 7-8 år sedan. Det fanns ingen som kunde göra sånt här liksom. Nej. Det fanns inte. Och nu idag, folk gör det liksom. Bara är lite hungrig, ska en burgare. Mm. Slänger upp värsta jävla, även det här, för mig är inte det en hamburgare nästan. Det är nej, något det annat. Är fin. Det är fint. Det är ju det är fint fina alltså. Grejer liksom. Ja. Den här var god som fan alltså. Det, jag måste säga det. Så gjorde ni bra. Ja. Där kommer du komma långt, Pekka. Jag garanterar det. Så jag är mätt och blåten och jag tackar för maten. Perfekt. Fast vi är inte färdiga med det. Ska en väggburgare? Ja, just det. Ja. Ja, det är mer burgare. Ja, det är en till burgare. Ja, ja, för fan. Det har ju inte med den här tävlingen att göra. Nej. Men bara en liten bonus så. Om ni vill och har tid och allting. Ja, för fan. Är klar om sig en halvtimme. Ja. Mm. Då är vi klara här för idag. Sampe är mätt och belåten, ja. Hoppas vi. Ja, vi verkligen. Han säger att den var jäkligt god. En av de bättre burgarna han har smakat. Ja. Han sa faktiskt så. Vi är nöjda. Vi är...
Det enda jag tycker är att vi smashade ut dem lite för hårt kanske. Så att de hängde ut lite för mycket. Det är Martins som gör för småbröd. Ja, så kan det vara. Shoutout, men lite större bröd. Ja, men i så hela så är vi nöjda. Yes. Så vi får hoppas på en vinst så att vi får komma till Stockholm och göra ännu bättre burgare. Goa gubbar, tyvärr inte från Göteborg. Vi är i Motala. Gillar Motala, det är fint det. Bra väder. Jag gillar väder. Jag gillar när det är fint väder. Jag gillar när solen skiner. Och det gör det idag. Den här början var magnifik. Den hade sin lilla egna karaktär så att säga. Om vi ska vara helt ärliga med varandra. Smakerna var helt otroliga. Exceptiskt gott. Men den var lite för grisig. Brödet hade ett bra crust. Sen kände inte jag så mycket mer liksom. Jag gillar när det är... Vet du vad ett crust är? Det är när man biter något och det är liksom crunchigt liksom. Det är bara... Ni förstår. Och jag tyckte faktiskt att Anton var oss tidigare. Hans burgare hade ett bättre crust. Och jag... Lite mer... Alltså jag vet inte fan. Alltså det är svårt alltså. Alltså det står ju någonstans mellan... De här grabbarna och Anton, känner jag. Det är väldigt, väldigt jämnt. Jag kan typ inte riktigt... Fan, det är svårt alltså. Helvete. Den här var jävligt bra. Alltså, den var riktigt jävla bra. Det ska ni veta så kollar. All right. Så det här är då... Det är vårt vegetariska bidrag till SM. Ja, exakt. Och det är fortfarande lite hemligt, så vi spoilar ingenting. Spoilar ingenting. Så till er som kollar nu på YouTube, det kommer vara blurrat. Ni kommer inte få se vad som är på den här. För det kanske spoilar lite för mycket. Så, nej, nu hugger vi här. Åh, helvete. Jävlar. Ja, den är så sjuk. Ja, den här var jävligt bra. Mm. Alltså, riktigt bra. Det här är ju väldigt unikt, tror vi. Alltså. Det här är väldigt unikt. Det här kommer ju hamna på någon restaurang. Alltså, efter ni har liksom revealat här. Ja, men det var extremt mycket bättre än jag förväntade mig. Ja, grabbar. Yeah. Jag vet inte, alla jag dragit till senaste avsnitten och speciellt avsnittet. Alla har redan massa grejer från Burger Store och allt vad det är. Mm. Men jag tänker, man kan aldrig få för mycket. Nej, så är det. Man vet aldrig vad som händer. Ni ska ändå dra till SM, det kanske behövs lite reservgrejer. För när jag var där, då fuckade jag upp med ett stekbord. Det blev helt förstört. Mm. Så här är lite reservgrejer ska man kunna säga. Ändå kom det fyra. Ändå kom det fyra. Det ja, ja, men sjukt nog. Så jag vill tacka för två stycken extremt goda burgare. Och trevligt sällskap här. Det var väldigt trevligt så, och gott. Ja. Gott var det också. Så jag får önska er lycka till på SM. Tack, så kommer du dit? Kanske. Vi får se. Men ni ska dit. Jajamensan. Alltså, inte för att er köttburgare var dålig, men alltså den här sista, vegetariska. Ni som ska vara med i SM, alltså, ni får fan passera. Alltså. Det här var jävligt bra, alltså. Så kan jag säga. Ja, det är väl det. Och sen får vi se hur det går av avsnitt också. Ja. Jag har ju en liten vinnarlåda i bagageluckan också som flyger till den som är bäst. Ja. Och jag ska till en till nu. Mm. Så jag hör av mig hur det går helt enkelt. Det låter jävligt bra. Då ses vi. Ska inte bara lämna den här då? Innan. Ja, ska jag bara lämna den här direkt. Nu är vi i Linköping faktiskt. Fan vad vi åker runt i den här videon. Det är helt jävla galet. Alltså, ni fattar inte hur många timmar vi har lagt på det. Men vi ska dra hem till The Last One. Gabriel heter han. Det här är också, men, han är en jävla joker, jag tror på han det. Riktigt wildcard ännu en gång här också. Och jag vet inte mycket om den här snubben. Han skrev att han ska fan göra en burgare till mig. Han har gjort 15 000 kalori-challenge, han har kört 100 000 steg. Så jag antar att han måste vara bra på att göra hamburgare också. Det får vi se helt enkelt. Linköping, det var jävligt många som skrev att de ville att jag skulle dit. Så ni är välkommen, jag välkomnar mig själv. Tack så jättemycket. Tack. Jag kom därifrån, men jag tror det är... dit jag ska. Jag kliver vidare. Gabriel, du har hypat upp dig själv nu jävligt mycket. Men du har inte visat någonting som du liksom har gjort eller ska bjuda på. Så jag vet ingenting om dig. 15 000 kalorier, 100 000 steg. Det är det jag vet. Och det är det vi gör nu. Catcha stegen. Hallå där! Tja mannen! Är det bra? Är det bra? Jo, själv? Jo då, för fan! Kul att se dig. Detsamma. Nu är vi i Linköping. Absolut. Ja, nu jäklar. Och Julsbro. Här, ja, Ljungsbro, det är där vi är. Julsbro. Julsbro. Inte Ljungsbro. Är det viktigt att man säger det? Ja, det är tvärt emot liksom. Tvärt emot, okej. Okay. Ja. Vad fan är grannen då? Ja, klipper gräset. Jävligt dålig timing. Ja, helvete. Inte favoritgrannen direkt kan jag säga. Nej, jag hoppas han är klar snart. Fan. Ja. Ja, men vad fan, men vad är det här för Weber? Ja, det är en Genesis Sear Station liksom. Ja, det är en vanlig gasolare. Du, det här är ingen vanlig gasolare. Ja, det här är fint. Enligt mig. Så ja, det är redskap. Nej, det är bara vanlig. Vi håller på nu, bränner på lite. Ja, och sen tanken att vi ska, för att eftersom det är gasol då, så kommer vi köra lite flis med lite hickory smak. För att få lite rökhet i både baconen och köttet. Okay, men det kommer bränna på lite i en kvart där. Och så kommer jag att ha ett stekbord som kommer på alldeles strax då. Ja, alla som har haft på förkläde i den här serien har varit bäst. Ja, typ. Ja men ja, det tror jag starkt på alltså. Är du bäst? Ja, jag skulle säga att mina pusselbitar för idag är jävligt bra. Ja. Det gäller också bara att sätta ihop det här pusslet. Jag vet ju ingenting om du ens kan göra burgare, men två grejer skrev du. Ja. Och det är att du har kört
kört en 15 000 kalorier challenge och du har gått 100 000 steg. Ja. Har klarat båda de två grejerna? Båda två grejerna. Ja, då är du en jävla kung ja, alltså. Ja, jag bevis på det också. Ja. Vet du ja, du har det? Du har ja, självklart. Ja, jävlar. Jag har livestreamat 15k på Instagram gjorde. Ja. Och fy fan, ja. Hur lång tid tog det? Ja, jag började 23.00 på fredagen och så var jag klar 23.00 på lördagen. Då. Ja, okay. Men efteråt har jag slutat här på exakt 15.200, men sen en kvart senare så spydde jag. Ja, ja, men då har du ändå klarat det. Ja, det är klart. Ja, absolut. Det är absolut. Men du, vad fan? Jag, ja, jag tänker, jag vill köra igång här så kör igång. Får du, vill du ha en bärs eller så? Eller du kör bil? Ja, jag kör bil, men jag kan ta en bärs ändå. Ja, ja. Vem bryr självklart. Sig? Ja, vem bryr sig? Ja, det står ett, självklart, vi kör på det. Ja, toppen, på. Toppen. Ja. Gabriel här, 20 år. Kommer från Linköping, en vanlig skötte. Rätt så stolt tycker jag. Jag gymmar, spelar lite hockey, umgås med vänner, bor hemma hos morsan. Lever som en jävla konung, får kläderna tvättad, maten klar vid bordet där, så ja, känns riktigt bra alltså. Det här är en ost från det goda från Italien som de kallar snövit då. Sampo har kört rätt så mycket cheddar nu det senaste och rätt så mycket ekoost. Så det här är en vanlig slags vanlig ost som jag kommer riva på köttpucken istället för slicearen. Så det känns lite unikt. Och så kommer vi även köra en färs här på högrev. Vi har bringa och sen även rostbiffslock som kötthandlaren tyckte var väldigt bra. Och sen för det unika så har vi även gjort hemmagjorda bröd. Jag hoppas på att det här kommer bli en riktig succé. Inte helt säker på att han kommer gilla den, men jag förväntar mig på att smakarna sitter. Och sen till sist så har vi även gjort en egen, kan man säga, en mixsås med allt ifrån majonnäs, pickles, citron, en slags tomatpuré med soltaget tomater, schalottenlök med mera. Så den här får gojsa sig lite, så ska vi preppa nötfärs lite med lite salt och grejer. Med grammen kommer jag köra 90 grams puckar, 80-90 gram, tänker dubbelpuck. Var jag lite inne på 120 gram, men jag känner mig rätt säker med två smärsade puckar. Så nu ligger järnet där ute och gojsar ihop sig med även flisen. Så nu ska vi salta igång det här så vi får lite smak på det. Och sen kommer vi så, det räcker lite så. Sen tar vi även fram vågen som jag använder hela tiden när jag gör hamburgare. Bara för att få säkerheten på min sida. Där, 90 gram, perfekt. Det blir svinbra. Sen kommer vi även köra, istället för vanlig bacon som jag ser väldigt många kör, så kommer vi köra en rökt bacon som är allsponsrökt. Som jag tror kommer smaka väldigt bra. Så det här har vi dem då. Det här är ett brioche som jag och min större brorsa har lagat. Jag känner att när jag kollat på Sampes video så har alla, nästan till alla, köpt färdig. Så jag tänkte, jag vill utmana lite och sticka ut från stacken då. Så därför har jag valt att köra ett eget. Sen om det blir bra, det är upp till honom, men jag tror på det här brödet. Sen kommer jag även, vad säger man, smör in det när vi ska grilla på det. För att det ska få lite en bra yta på. Jag tänker, jag måste ut och bara kolla med grillen så att den blir för varm här. Det är bra. Ja, det är lite speciellt här. Det känns lite som en, jag har en egen kockkanal här, lite som alla har på TV4. Men jag försöker hålla lugnet lite här. Det här ska ju som sagt rivas på själva början då. Bröd först, egna såsen. Vi kommer köra lite en krispsallad för att få textur. Sen kommer vi köra två puckar, lite gram från de där. Sen kommer vi köra finhackad bacon och sen mosad avokado och sen egen såsen och sen lock på det. Så jag hoppas, det känns rätt simpelt, men ändå råvarorna sticker ut från mängden. Nu ska vi göra ordning avokadon. Vi har dem här, för jag hoppas på att den sitter här. För annars blir det lite panik i brallan. Ja, jag kommer bara köra avokado och sen kommer jag mosa ner den med skeden för att få lite... Jag tänker när man får se hamburgaren i dess utseende så tycker jag det är snyggare när den är lite småmosad. För skivorna gör så att locket sitter så himla högt upp så det blir inget fint utseende. Sen är ju smaken densamma. Men jag kommer inte salta eller lägga till någon annan slags krydd eller dressing för att jag tycker min egen dressing gör jobbet. Så den där, jag tror halvan, den får vi lägga åt sidan för den tror jag inte vi kommer behöva använda. Så där då. Så det här är själva receptet. Så nu har jag rivit ner, vad kan man säga,
den snövita osten då. Jag testade om dagen med att skiva osten, men jag tyckte inte det blev så jättebra. Så nu kör vi med idén att riva osten och sen lägger vi på lite som en liten som vi smular på. Vi ska smöra brödet, smärsa pucken. Ja, men jag tror på det där. Och så ska vi klart med såsen sen då. Så jag kommer smöra upp brödet här för att få lite yta på dem. Ska vi se om vi får perfekta ytan på dem här. Nej, strax. Sådär. Så låter de vila lite. Så har vi järnet här bara för att kunna smasha pucken. Vi ska komma upp i en rätt så hög temperatur nu. Vi måste såklart lägga på baconen. Det är det här. Så det här blir sämre. Ja, men som sagt, det är ju lite en annan rökhet och en helt annan tjocklek på dem. Här på dels själva, vet du, vad säger man, fläsket. Det blir en helt annan textur i vitningen. Men jag hoppas han kommer gilla det. Det vanliga är ju att man kör lite tunnare baconskivor. Men eftersom den är allsponsrökt och en helt från en annan, vad säger man, del av bacon, så kommer det bli lite annorlunda. Men jag kommer som sagt finhacka det mesta, som att det blir lite små tärningar. Så han kommer nog inte känna så mycket skillnad. Det är mest smaken vi kommer ha framåt i det här. Vanlig flingsalt kommer jag köra bara. Så låter den där jobba lite så. Fy fan vad det luktar. Gud ja. Ja, äckligt alltså. Äckligt? Ja, det hoppas jag inte. Jag skojar. Här är grejer. Det spärs här precis. Vill du avslöja vad det är för kött du pillar runt med? Ja, men som jag förklarade så är det här en färs mellan högrev, bringa och rostbiffslock. Okej, det var något nytt. Ja, det är något nytt. Kötthandlaren rekommenderar det här. Ja. Och jag tänker att det är lite smånytt med. Så vi får hoppas på att det blir bra. Ja, men just det. Det här blir något fint. Ja, ja. Oh, ja. Ja, men nu snackar vi. Det där är ju frukostosten jag ser där borta. Nej, det är det inte, kan jag säga. Är det inte det? Det är en snövit ost kan man säga. Okej. Okay. Så, och så kommer jag även riva på. Men vad är det där då? Det är en italiensk ost som kallas snövit. Exakt. Ja, den osten, men jag menar det här. Är det samma? Ja, det är samma. Jaha. Alltså, normen är du. Absolut. Du skippar cheddan helt. Ja. Alltså, du får ju tänka på att du representerar Linköping nu. Absolut, jag vet det. Du är den enda jäveln härifrån jag drar till. Så jag lovar. Du fuckar inte upp här nu. Nej, jag lovar. Det kommer bli bra här. Det är bra det. Men jag ska lämna dig i fred. Ja, absolut. Jag ska vara här och störa. Ja, nej men alltså helt jävla ärligt nu. Jag har ätit tre burgare idag, men jag är fortfarande jävligt sugen på en fjärde. Och jag tror faktiskt, Gabbe va? Gabriel. Jag tror fan han klarar av det här bra. Det känns som att han kan sin grej. Förklädet säger ju ganska mycket. Så jag tänker att jag ska bränna lite kalorier så länge, så att jag blir lite mer hungrig, lite mer sugen på att käka den här början. Så vi ses om en liten stund faktiskt. Så lägger vi på lite sås här. En rejäl klick på båda sidorna. Så, och sen gör vi även så att vi gör så där. Och så kommer även båda puckarna där. Och sen bara för smakens skull så kommer vi köra lite mer ost. Sen kommer även baconen. Och sen till sist kommer avokadon här. Så där då. Så vi hoppas på det här. Äntligen klart då. Ja, där är vi. Där är så vi. Gör vi så. Här har du burgaren från Linköping. Åh, men Linköping, vad är det? Ja, men du, jag har ett frukt. Ja, men det är från, det löser vi. Det blir andra bärs för mig. Ja, nu flyger vi. Oh, teknik. Sniskan. Så där. Åh, fy fan vad gott. Smaklig måltid. Okej, okay, men nu vänta lite nu. Vad fan är det jag ser? Vad är jag framför mig här? Ja, den jag är med att det här brödet, det här är inget Grand Brioche och det är... Jag vet inte. Det är egenbakat. Egenbakat? Egenbakat. Har du gjort det? Ja, jag har brorsan. Nej. Jo. Okej, okay, schysst. Är det ett potato bun eller brioche? Nej, det är ett vanligt brioche. Ja, det ser jätteschysst ut. Okej, okay, vad har vi mer då? Så eget bröd. Sen i botten så har vi även en egen sås där vi har lite majonnäs, vi har lite tomat. På det lite i samband med soltaget tomater. Vi har lite senap, vi har kalottenlök, vi har pickles, vi har lite inslag av citronsaft. Vi har lite jalapeno med. Oh, och sen kommer två puckar av den här fina färsen. Där även kommer den här allsponsrökta baconet och sen egen dressing och sen bacon. Och sen kommer brödet igen då. Ja, det är en hel jävla matbutik här. Ja. Ja. Fy fan, ja, det här lät riktigt schysst. Osten, snöviten, den som klart är ju rivad och ingen vanlig cheddar. Ja, nej. Nej, men vad fan ska vi hugga i då? Ja, absolut. Ja, fan vad god den var att hålla i. Alltså, jag gillar studsen i brödet. Det är nice alltså. Nu, då tågar vi här då. Ja. Fan, kör vi.
Nu fick jag inte med allt här. Jag måste ju få Tony som hängde ut först. Men jävla trevligt kött, måste jag säga. Sjukt att inte se en burgare med den orange osten, förstår du vad jag menar? Ja. Men jag tycker det är lite, vad säger man, vanligt. Jag ville köra lite det mer unikt. Ja, och sen osten kommer ligga, det ligger rätt så mycket mitt i nu. Men så om du kommer i mitten så kommer du till osten. Det är snart där. Det här var jävla cool. Det var riktigt nice. Som du säger, det är inte någonting av det jag smakat idag i alla fall. Nej. Jag gillar att det inte blir det samma. Alltså så här, förut så var ju alltid standard att köra någon typ så här, någon enkel dressing och picklad rödlök. Alla körde det typ. Mm. Nu har det nya vanliga blivit karamelliserad lök. Det är ingen fel på karamelliserad lök, det är svingott. Men typ alla kör det. Ja. Så det, jag tycker det är nice att du vågar bara göra något helt crazy. Ja. Annat liksom. Ja, Så det är jävligt kul, jävligt kul. Mm. Alltså, måste bara säga brödet, fy fan vad nice. Tack så mycket. Jävligt tack så mycket. Bakat eget bröd, är det en jobbig process eller? Ja, det tar en jävla stund. Mm. Men jag tänkte där i söndags när det var dags, då började ju inslagen av processen börja. Sen när det blev lite så här halv, då var det stopp där, men sen återtog just processen. Just det. Känner man något inslag av osten? Jag gör det. Jo, men jag känner den. Och den var nice. Ja. Du ska ha det. Ja. Vadå? Ja, men vadå? Tror jag ljuger eller? Nej. Vad känner du? Ja, jag tycker, jag var inte direkt nöjd med själva så här, fyllningen av, eller volymen av osten. Det var lite så här, att det var rätt så mycket på just i mitten. Mm. Det var inte så mycket på kanterna. Absolut. Men det är väl inget fel såsätt liksom. Kul att du faktiskt kör någon annan ost, ärligt talat. Man behöver inte bara köra med cheddar. Nej, men fan vilken jävla pjäs. Det var riktigt bra. Jag förstår att det är alltid du som börjar. Vad säger du? Ja, det är. Ja. Är det bara burgare eller är du en pizzagrabb också? Pizza, kött och hamburgare. Ja. Den här var jävligt bra, jag bara säger det. Du kan representera Linköping med gott samvete. Ja, tack. Så den har du. Och det här är min fjärde burgare idag. Mm. Ja, och jag kommer att äta upp den. Jag tror folk i avsnittet har gjort de bästa burgarna någonsin när jag har varit iväg liksom. Alltså folk har varit så in i helvetes duktiga alltså. Det är helt sjukt. Och du är en av dem, 100%. Det är jävligt bra, jävligt kul att se. Men jag nafsar väl i mig resten här då. Och så kommer jag med ett besked om en liten stund. Ja. Skål på lite ordning här. Ja, men jag tror Sampo tyckte att början i sig var god. Mest på grund av tror jag att den var unik. Själva utformningen av alla smaker i sig som stack ut lite. Och det egna brödet och baconen och osten. Så väldigt speciellt. Så jag tror det är positivt. Ja du. Här sitter vi. Ja, absolut. Alltså helt ärligt, det var skittrevligt. Det var en jättetrevlig burgare. Jag vill inte säga vara negativ och sådär liksom. Nej, nu byggde jag upp det som att den var dålig. Det var inte meningen. Den var svingo. Det var ju inte den bästa jag käkat om jag ska vara helt ärlig. För det var massa olika smaker, skitnice. Men jag tyckte typ såhär, det smakade typ inte överdrivet mycket om de smakerna, förstår du? Ja, yes. Jag vet inte. Men såhär, det var skitfin och det var, jag älskar utförandet. Det är bara osam grillen och fan. Vi är Linköping, din skön jävel och var bärs i alla fall rullan och fick låna cykel. Så skitrolig grej liksom. Den var asgod. Men jag tror, som du själv säger, få till den här osten. Helt ärligt, skippa cheddarosten. Du behöver inte ha den. Lägg den här osten, tjockare lager. Samma här som hade mitten. Överallt liksom. Och sen typ, nu säger jag vad jag skulle gjort då, men typ skippa typ avokadon eller salladsbladet typ. Ja. Skulle jag gjort. Kanske. Men vem är jag säger det? Jag är en fucking lallare. Jag bara åker hem till folk och käkar burgare liksom. Jag kan inte säga burgare själv liksom. Du ska vara nöjd. Du kan representera Linköping stolt med som jag sa innan. Så är det. Hur känner du då? Ja, men som du säger, alltså, vet du, jag tyckte de här, jag ville göra något lite speciellt. Jag känner att om jag hade kört på vanliga ost och den här löken så känner jag bara gott betyg. Men jag gillar att utmana mig lite. Ja, och det ska du fan ha. Det är inte många som vågar köra, gå lite risky move liksom och sådär. Så jag vill tacka som fan för det här besöket. Väldigt kul att vara här och jag har en present till dig, så stanna här. Här har vi den. Ja, tack så mycket. Och jag ska säga det, alla jag har varit här med oss i det avsnittet har redan såna här prylar. Är det någonting av, du kanske inte ens vet, men då, vi öppnar upp och kollar. Ska vi ha det? Vad som är det? Du har ett stekbord. Ja. Du har en smasher. Fan, får upp den här då. Ja, men det Trevligt. Så här har vi en liten unboxing. Då har vi det. Exakt. Den här behövs. Men det är rätt nice, men den är rätt liten ändå. Ja, men exakt. Det kan vara chill.
Så får du bränna in den där rätt på, så, ja. Så du bara smashar på. Absolut. Så det är en gåva från mig till dig liksom, som en tack. Tack så, själv. Jag vill tacka Linköping och tacka dig för besöket. Nästa gång blir en kalorichallenge mot varandra, eller? Absolut, absolut. Eller vad blir det? Vad tänker vi? Ja, tänker en 100K och calorie challenge. Vi går 100 000 steg. Du har ju inte klarat 100K. Nej, jag vet. Och du gjorde det. Ja, enkelt. 17 timmar. Nej. Jo. Ja, det är fan jävligt långt alltså. Ja. Oh shit, jag tror jag gick 15-16 timmar sedan jag gav upp. Ja. Ja, jävlar. Shout till Linköping. Kul att vara här. Vi tackar och bockar och säger hej härifrån. Yo. Så här ligger det till. Nu har jag varit hemma hos 5 personer i det avsnittet. Jag brukar dra till 4 vanligtvis. Och jag har käkat fler. 2 burgare hos ena grabbarna där. Vilket var jäkligt gott för övrigt. Så det är kul. Jag känner någonstans att jag har bestämt mig. Vem som är the winner winner chicken dinner. Jag måste bara säga. Det här avsnittet. Folk har varit alltså helt sinnessjukt duktiga. För varje avsnitt känns som att folk bara blir bättre och bättre. Och steppar upp. Men det här avsnittet. Helt ärligt talat. Det måste nästan ha varit det bästa hittills. Eller vad tycker ni? Skriv i kommentarerna. Det kan vara intressant att veta vad ni tycker. Den här bilen har hjälpt oss och har tagit oss från A till B väldigt mycket snabbare idag. Så fan vad gillar den här. Turbo S, fast GT3 är lite bättre. Nu är det så att vi har ett jävligt fett paket här bak. Ett stort som fan är det här. Jävlar, oh herregud. Här har vi då ett vinnarpaket som jag tänkte åka med till vinnaren och se om han är hemma. Jag säger inte mer än så. Nu drar vi dit. Häng med. Yeah! Jag vet inte om ni ser vart vi är, vart vi har hamnat. Och kolla, den ligger redan här. Lådan är ju fan redan här. Här har vi den. Vinnarlådan, vinnarkittet. Tjena, hallå. Hallå. Jag tror inte det är någon hemma alltså. Vet du vad vi gör? Vi ställer lådan här. Sådär, lite snyggt. Sådär får den vara, lite snyggt. Då kan jag säga så här, jag gratulerar Anton. Stort grattis. Din burgare var, den var den bästa i det avsnittet. 100%. Den är nog topp 3 bästa jag har käkat. Jag älskar alla smaker. Motivering lite varför jag tycker han var bäst. Han hade crustet och krispet och alltså nej, smakerna var obeskrivliga. Det var så otroligt, otroligt gott. SM-grabbarna som ska vara med och tävla, deras burgare var alltså snäppet verkligen under. Problemet med den var ju att den inte hade samma liksom crust riktigt, utan den var väldigt, väldigt grisig och gojsig. Vilket är också skitnice, men jag föredrar lite crust före det grisiga gojsiga helt enkelt. Alla har varit sjukt, sjukt duktiga i det avsnittet, jag måste bara säga det. Så en applåd och en eloge till varenda en av er. Men Anton, du har en jäkligt schysst låda ifrån Burger Store med ett smashboard, smash igen, 2 smash igen. Börjar fickor, det börjar stickor. Du vet, det är massa grejer. Öppna upp lådan och kolla, du kommer gilla det. Och Anton, du är självklart välkommen till burgarfinalen som vi kommer styra upp i Stockholm i slutet av sommaren. Har inget datum satt än. Jag kommer höra av mig till alla som har varit med i serien och vunnit i respektive avsnitt helt enkelt. Så du är välkommen dit, jag hör av mig, så är det. Tack till alla som har kollat och glöm inte om du vill ha en smash eller stekbord. Kryddor, du vet, chips eller vad som helst. Alltså Burger Store hade ju ännu mer grejer än vad jag trodde liksom. Spana in länken i beskrivningen. Det finns schyssta erbjudande via min länk. Så burgerstore.com/sampev2. Så jag tror det är rätt länk. Så stort tack till Burger Store som är med och sponsrar den här serien. Tack till alla som kollar. Tack till alla som jag får dra hem till. Det är helt sjukt alltså egentligen att, att ni bjuder hem mig till er och jag får käka era mat. Det är helt jävla otroligt. Så tack som fan än en gång allihopa. Glöm inte att tumma upp där om ni är nya eller inte har gjort det menar jag. Och subscribe om ni är nya. Så hörs vi och ses i nästa och sista avsnitt. Vilket kommer vara Stockholm. Ha det bra allihopa. Hej på er.